Ja men hej, Göran Schmitt heter jag. Jag vet inte om du har sett mig förut i det här sammanhanget, men det är i alla fall så jag heter. Jag är född i Falun, men har bara bott där en liten del, något år eller två. Sen är jag uppvuxen i Göteborg och har bott en hel del ute i skärgården här. Och jag bor för närvarande också ute på en ö i Göteborgs skärgård som heter Rörö, en fantastisk plats. Jag är gift med min fru som heter Lena och vi har varit gifta nu i 42 år tror jag snart. Och jag har två barn. Jag har en dotter som bor i Stockholm och hon har en liten pojke som heter Zacharias och han är åtta år gammal. Och så har vi en son som bor i Malmö. Han har en liten tös. Jag bor både morfar och farfar och det är väldigt, väldigt, väldigt mysigt. Då. Jag ska berätta lite mer om mig själv också. Jag eh, eh, har alltid varit liksom intresserad av naturen då, så att det har varit min passion kan man säga. Det här, Jag är uppvuxen på sommartid, ligga under en brygga och, och, och metar småfisk och sånt där, så att eh, om, du, om det är så att torsken tar slut så vet du en av orsakerna till det. Eh, skämt åsido, men eh, det präglade mitt liv på så sätt att jag, jag gick naturvetenskapligt program på gymnasiet och sen så pluggade jag naturvetenskap. Jag började med att plugga på Chalmers och läsa till kemiingenjör och efter det så läste jag biologi som var min då, mitt huvudintresse och så läste jag marinbiologi då, havets biologi. Det var liksom så. Sen utbildade jag mig till lärare och jag har tillbringat största delen av mitt liv Arbetslivet i, arbetsliv, i skolan, så är värld då som, som gymnasielärare och som rektor sen de sista 15 åren kanske. Så lite grann om det. Jag, har inte alltid, jag är kristen idag och det har jag inte alltid varit. Jag är inte uppvuxen i liksom en, en kristen miljö där man liksom gick till kyrkan eller sådär utan jag, jag kom till tro när jag var i 17-årsåldern genom en gymnasiekamrat till mig. Jag var en sökare. Jag, jag, jag letade verkligen efter meningen med livet och det, det blev liksom lite extra sådär angeläget då när min morfar gick bort. Och då började jag fundera mycket över liksom vad hände egentligen och var är han nu och vad händer när man dör och finns det någon mening med allt? Och jag började liksom, ja, men tänka mycket och läste en hel del och ja, men tyckte att jag hade en, en, en bild ganska klar för mig där jag mixade lite varje. Jag mixade liksom, eh, ufologi, eh, alltså eh, liv i rymden, eh, mixade det med lite, ja, men lite österländska tankar, reinkarnation, och sådär. och tyckte att jag hade börjat få ihop någon sorts helhetsbild där på något vänster. Men så kom den där klasskamraten och störde mig alltid där då. Och... Vi hade många långa diskussioner och jag vet en dag när vi satt i skolans bibliotek så... Så, sa... så sa jag till honom det. Du, sa jag, Svante som han hette då, du Svante sa jag till honom nu är det så här att mitt glas, det, det, är liksom, det är liksom fullt nu på något sätt. Va? Så, så liksom, kommer det till mega grejer nu så, så, så rinner det liksom över. Jag, jag tyckte att jag hade en en, en bild, en världsbild som jag tyckte eh, stämde och funkade. Eh, men då sa han några ord som, eh, som fick mig faktiskt att bara erkänna att mm, det var ganska smart sagt. Han sa nämligen så här, ja, det rinner över, men frågan är vad det är som rinner över. Uh, och uh, mm, jag fick erkänna att det var smart tänkt och jag gick hem och grubblade vidare och funderade vidare. Och det blev så att jag började läsa lite kristna böcker och jag började läsa Bibeln framförallt. Och där i den processen så, så bara uh, tog jag ställning och blev en kristen. Jag, jag, jag bekände mina synder uh, som, som jag, jag visste liksom om och uh, jag uh, bestämde mig för att låta döpa mig i vatten. Jag var barndöpt, men jag kände att liksom, ja men det är nu jag vill markera då mitt gamla liv, jag vill, jag vill börja ett nytt liv liksom, tillsammans med Gud. Så det gjorde jag, och har jag hade ångrat. Och sen dess har jag varit kristen, och sedan dess har jag varit en flitig bibelläsare också. Så. så att från att ha varit en sökare, så betraktade jag mig själv som en finnare. Att få söka är ganska ja, men, allmänt accepterat. Eh, att, få, att kalla sig för en finnare är inte lika populärt. Det är lite grann som om, ja, ja, mm, lite för, för mer än andra och så. Men det är det inte. Eh, det är inte märkligare än att man hittar en skatt och så, så är man bara lycklig över att ha funnit den. Så. Lyckligast i världen, alltså, det, det är rubriken på den här serien och eh, man kan ju bara ställa sig frågan först, kan man vara det? Alltså liksom, hur ska man kunna vara, veta det ens, om man är lyckligast i världen? För det beror ju på, det vet vi alla, det, det måste ju bero på vad man bestämmer sig för att sätta upp för olika saker som, som, som skulle kunna vara, som man skulle kunna bocka av. Liksom. Är det fysisk hälsa, man är frisk och stark, är det liksom, menar, att man har det gott ställt, är det liksom att man har bra relationer med människor? Att man är glad och sprudlande sådär? Eller vad är det? Jag menar, en sån här lista måste man ju ställa upp i så fall. Sen måste det vara någon som alltså, kommer överens om att ja, det här är en rätt lista. Liksom. Och sen måste det vara någon som bedömer det där också. Hur, hur bedömer man var en annan person befinner sig i det här? Ja, alltså, man inser det ganska snart. Det går inte liksom, att, att säga det på ett Alltså, logiskt, naturvetenskapligt sätt att säga så att den personen är lyckligast i världen. Å andra sidan, tänker jag, skulle man kunna säga så här att ja men många skulle kunna vara de lyckligaste i världen. Eh, det låter konstigt, kanske, men jag tänker att det kan vara lite liknande som som om var tänker tillbaka på den tiden när jag eh, när vi fostrade våra barn då, eh, då så då sa jag ibland till Ingrid, min dotter sådär, att vet du, jag, eh, jag älskar dig mest av alla i hela världen. Eh, och, eh, och, vet du varför? frågade jag Nej, det vet jag inte så Bara för att du är min flicka, sa jag till henne. Och grejen var att jag sa samma sak till min pojk då, till Emanuel, att eh, liksom, vet du att, att eh, jag älskar dig mest av alla i hela världen. Och så ställde jag samma, samma fråga där och gav samma svar där. Och det här var liksom sant. Eh, därför att eh, det var verkligen det. Båda var mina barn. Och eh, jag älskar dem lika mycket. Fast på, inte på olika sätt. Men det var två olika individer. Men jag kunde ändå älska dem. Fullt sanningsenligt kunde jag säga liksom att jag älskar dig mest i hela världen, Och det är mest i hela världen. Så att när man når en, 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 en topp på något sätt där kärleken är total. Då då går det inte liksom att rangordna på något sätt. Och det skulle kunna förhålla sig på lite liknande sätt det här med, med lyckan i, i, i livet då. Och jag, jag tänker lite grann, det finns en aspekt i det som jag tror är viktig också, och det är lite grann Du har säkert hört H.C. Andersens saga om den fula ankungen. Och jag har en lite speciell relation till den berättelsen eftersom jag var, jag började läsa ganska tidigt Eh, någon gång i 5-6 års så, så började jag läsa, jag vet, jag minns att jag hade en liten, liten, ett litet häfte med H.C. Andersens saga, Den fula ankungen. Du vet den där lilla ankungen som växte upp och var så olycklig för att han, han liksom, ja men han var större, han var grå, men de, de kycklingarna, hans syskonkycklingar var liksom gula och fina och så där och han var så fruktansvärt ful, och han blev så mobbad över det. Han var så dåligt, han hade de värsta tankar om sig själv för att han, han såg på sig själv och bara konstaterade hur, hur, hur hemsk han var, hur ful han var, och eländig. Eh, och... Eh, men så gick det liksom ett, ett, ett år eh, och sen plötsligt när han speglar sig i, i, i vattnet så bara upptäcker han han var en svan. Eh, hur det hade gått till, det, det är ju intressant, men på något sätt så hade ju ett svanägg hamnat bland de där ankäggen där och så, och så var det någon sorts förklaring på det hela. Men eh, då på något sätt så upptäckte han vad han var egentligen. Och eh, jag tror nämligen att det kan vara på det sättet att man kan vara den lyckligaste i världen utan att veta om det. Därför att man har fel, man mäter, man värderar på fel sätt då. Och eh, när jag Förberedde det här så gick tankarna osäkert till eh, Matteus, det femte kapitlet. Jag tänkte jag ska ta och läsa vad Jesus säger där. Han säger så här. Eh, i, då. En dag när Jesus såg folkmassorna så gick han upp på ett berg och satte sig ner och hans lärjungar kom till honom och han började undervisa dem och han sa Lyckliga är de som är fattiga i anden. Lyck för de tillhör himmelriket. Lyckliga är de som sörjer, för de ska bli tröstade. Lyckliga är de ödmjuka, för de ska få ärva jorden. Lyckliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, för de ska bli mättade. Lyckliga är de barmhärtiga, för de ska få barmhärtighet. Lyckliga är de renhjärtade, för de ska få se Gud. Lyckliga är de som strävar efter frid, för de ska kallas Guds barn. Lyckliga är de som förföljs för rättfärdighetens skull, för de tillhör himmelriket. Lyckliga är ni när man hånar och förföljer er och ljuger och säger allt ont om er för min skull. Jubla och var glada, för ni får en stor lön i himlen. Så förföljde ju de profeterna före er. Så, det här handlar om människor, som alltså sett till det nuvarande tillståndet är både förföljda och mobbade och eh, är fattiga på alla möjliga olika sätt. Eh, och de vet inte om att de har en skatt som väntar på dem. Eh, därför att den skatten måste man tillägna sig genom tro. Genom att tro på att det Jesus säger är det sant. Och på samma sätt så är det faktiskt så det här med, med glädjen att, att eh, det finns en glädje som är långt utöver det som, som liksom vi kan mäta och, och bedöma i den här världen. Jag är inte en person som är sådär jätte, jätteglad i fråga om mitt kroppsspråk. Eller så där då. Och, eh, det vet ju alla om att en del personer är jätte, jättesprudlande och eh, liksom bara energiska och fulla med glädje och lätt till skratt. Och, och så där. Jag är verkligen inte en sån person. Alltså, jag sprudlande, det skulle inte min fru hålla med om i alla fall. <laughs> För att det är liksom inte mitt, mitt sätt att, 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 att uttrycka det på det sättet. och det, det kanske är en brist, det vet jag inte. Det kan hända att det kan förändra sig. Men så har det inte varit hittills, de här första 66 åren i alla fall. Så. Och, det, och livet är heller inte optimalt. Alltså det finns en massa saker, jag menar, jag, jag, om jag är ute och springer nu, så är det inte alls samma goda känsla som när jag var 30 och ute och sprang. Inte samma flyt och kommer på något sätt och, och så vidare. Men kroppen förändras och det händer saker i livet som gör att, att det inte är optimalt, sådär va? Men det är på ytan, och, men på djupet där inne, så är det så, att som kristen så har jag en, en total övertygelse om att jag är ovillkorligt älskad, precis som mina egna barn. Så är jag älskad, inte på grund av eh, att, att jag har varit så lydig jämt och ständigt, utan därför att jag är Guds barn, precis som mina egna barn var mina barn. Så, så älskade de för dem de var. Eh, och det är på samma sätt med vår relation till Gud. Oavsett vilken situation vi står i, oavsett hur bra vi har lyckats eller dåligt vi har lyckats, så är det på något sätt en, en, en grundförutsättning. Gud vill hämta oss där vi befinner oss, oavsett om vi är värsta kriminella eller vad man kan tänka sig, eller om man är jättejätte, jätte, Det har gått väldigt bra i livet och man har hållit lagen i alla bemärkelser och sånt, så, så, så är det samma sak. Eh, så att, eh, och det är väldigt viktigt att, att ja, men, faktiskt veta om det. Eh, det är inte så som man ofta ser med ögonen, man bedömer människan med ögonen och tänker att den är lyckad, den är misslyckad. Det, Gud ser på ett annat sätt, Gud ser till hjärtat, Gud ser till vad som finns där inne. Oavsett hur det kan se ut på ytan. Gud ser till vår innersta längtan, den vi önskar att vi skulle vilja få vara och det vill Gud möta mig och förverkliga i våra liv. Sen är jag, jag är glad på många sätt, liksom, verkligen. Alltså jag har jättemycket att glädja mig över. Ja, dels materiellt också, vad vi behöver och Gud har varit med oss som familj i livet när vi har liksom bett om saker som vi verkligen behöver, som till exempel någonstans att bo. Då har Gud har alltid löst det såna här saker som är, är, är riktigt viktiga. Det har jag fått se, liksom i back, när jag tittar i backspegeln, så ser jag hur Gud har varit trofast genom alla, alla, alla situationer i livet. Inte alltid man har sett det precis då, men i backspegeln ser man mönstret. Gud är med, när man ber till Gud uppriktigt om saker vi behöver, då är han där och fyller dem, fyller dem liksom, de behoven. Jag har också förmånen att få tro på Bibeln. Eh, att jag har, en, har liksom från början fått ha en, en förtröstan, en, en vila i att Bibeln är ett sant dokument, inte, inte bara liksom ett religiöst dokument, ett historiskt dokument. Bibeln är en fantastisk bok eh, som, som går att lita på och som vi bör lita på. Eh, och eh, jag är naturvetare som jag sa, liksom. jag, jag, jag är naturvetare, och jag känner en enorm tillfredsställelse i att se hur den här världen vi har runt omkring oss med alla fantastiska saker i naturen och i kosmos och allt det där, hur det går precis hand i hand med det som står i Bibeln. Du kanske inte tycker det, men då kan jag berätta för dig att, att det är verkligen så. När man går in på djupet och tittar på sakerna så, så finns det ingenting som, som finns, att det uppstår en konflikt mellan vad Bibeln säger och vad, vad, vad naturens vittnesbörd är. Det är bara människors tankar, människor som utgår från att Gud inte finns, som vill påstå att det finns, finns saker som skiljer sig åt i, i, där och som gör att det är en konflikt. Det är inte det i verkligheten. Bibeln är trovärdig i allt vad den uttalar sig om. Eh, och eh, mitt i allt detta så finns det saker som, som alltså den här vissheten om att Gud finns i mitt liv, eh, den, den, den yttrar sig också i saker och ting som inte går att förklara, därför att... och det kan du fråga vilken kristen som helst egentligen, alltså att den där säkerheten, den där vissheten, att man bara vet att Gud finns, att Gud är verklig, att man är Guds barn, att man är älskad, att man har en himmel som väntar. Det är ingenting som man kan förklara för någon annan egentligen, utan det är någonting som går att uppleva rent alltså erfarenhetsmässigt på grund av att när man öppnar sitt hjärta för Gud och välkomnar Jesus in, så kommer den heliga in och ger en övertygelse som man inte kan förklara för någon, den bara finns där. En säkerhet, en trygghet, en vila som, som, som inte går att förklara, men den går att erfara, den går att uppleva. Vara en kan få uppleva den. Och det är fantastiskt att få leva sitt liv utan fruktan, att inte vara rädd, Döden. Att inte vara rädd för det okända. Att kunna vara säker på att, att Gud är med i alla livets förhållanden. Och även om det skulle så vara att, att, livet, inte, att livet tar slut, så finns det en, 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 en säkerhet och en trygghet även inför, inför döden. Därför att de löften som Jesus gav, de, de är värda att, att lita på. Så jag vill sluta med att säga det egentligen att det här är ingenting exklusivt för mig. Jag menar, jag var en helt vanlig person, som, och är en helt vanlig person som alla andra. Det enda, enda, enda som, som liksom kan skilja mig från många andra i vårt sekulariserade samhälle, är att jag har, jag har tagit emot Guds gåva. Jag har en gång i mitt liv, liksom, jag men, vänt om från min, min livsstil, och bett Gud om förlåtelse. Jag har låtit, som jag sa i början, jag har låtit döpa mig eh, och begravt det gamla livet och eh, lever nu ett liv med Gud och jag får ha Guds Ande och jag får se att Gud gör under. Jag, jag har fått se det så många gånger, jag, jag, jag är helt fascinerad av det. Och det är en fantastisk glädje i det. Eh, och det här är någonting för dig. Det är någonting för dig. Därför att det här är inte för en speciell typ av människa som är religiöst lagda eller sådär. Utan det här är för människor med längtan. Längtan efter sanningen, längtan efter verkligheten. Det är det enda du behöver. Men det är långt ifrån alla, tyvärr, som har det. Men har du det, då är allt detta för dig. Då kan du också bli världens lyckligaste. Du kan säga det och du kan verkligen mena det. För det, det är sant. Vi är många som är världens lyckligaste. Gud välsigne dig.